Hej, mitt namn är Elvira. Jag är utbildad hudterapeut och idag tänkte jag göra en video där jag reagerar på Margareta Gräs hudvårdsrutin. Okej, så innan vi börjar, jag gör inte det här för att basha någon eller säga att de är helt fel, utan jag gör det här för skojs skull och för att se om det finns någonting som jag kan bidra med eller något som jag skulle rekommendera hellre. Och just det, den här videon som hon har gjort verkar vara i samarbete med Tash Sisterhood, som är ett svenskt företag som fokuserar väldigt mycket på att använda ingredienser från naturen och att de ska vara väldigt etiskt framtagna, men att ändå ska finnas forskning bakom. Så det ska bli väldigt intressant att se lite nogare på vad hon använder och vad som finns i dem. Men vi kör igång! Okej, jag börjar då med Tash Sisterhood, deras Prep BHA Cleanser. Och det här är en rengöring som är olikt allt annat som jag har testat. Och jag vet att det är många andra som tycker samma sak. Det här är en gelbaserad cleanser som faktiskt inte luddrar någonting. Och då menar jag typ ingenting, alltså verkligen. Den här har saker som aloe vera, salicylic acid och hyaluronic acid. Den är superrengörande, men inte ett dugg strippande. Inte ens när jag är som allra torrast, när mina eksem utlöser ingenting, så stör sig min hud. Den håller sig ren och superfräsch samtidigt som jag har en fin bounce. Okej, så hon börjar det här alltså med en rengöring som innehåller BHA. Ska kika lite mer på vad den innehåller. Den innehåller aloe vera som är väldigt lugnande, precis som hon sa. Glycerin, jättebra. Återfuktande. Hyaluronsyra som hon nämnde. Och just det här, hon nämnde att den inte är så uttorkande och att den inte löddrar. Det beror just på att den innehåller något som heter kokoglukosid. Som är ett jättebra substitut till SLS. Som står för sodium lauret sulfat, som är just det här som finns i produkter som får den att löddra. Så oftast rengöringar, i schampon och så vidare. Det är det som skapar det här löddret. Men det är också exakt det som är så extremt uttorkande. Så det finns en grym ersättare för den som, precis som hon säger, inte löddrar. Sen såklart salicylsyran som hon nämnde, jättebra exfolierande. Ja, alltså faktiskt en riktigt grym rengöring skulle jag ändå säga. Den har ingen parfym i sig, vilket är super super bra. Även fast man bara tvättar bort den så brukar jag alltid rekommendera att man ska undvika parfymer. Finns inte där av någon bra anledning överhuvudtaget. Det finns bara där för att ge en härlig upplevelse, men kan också irritera något extremt. Men ja, vi fortsätter kika. Däremot nämnde hon ju att hon har eksem. Jag vet inte om hon har det just nu. Men jag skulle inte använda salicylsyra alls på hennes eksem. För ett eksem är ju som ett sår. Och en salicylsyra eller vilken syra som helst jobbar ju exfolierande. Och du vill ju inte ta bort ännu mer hud från ett öppet sår. Det kommer bara irritera ännu mer. Precis, den löddrar inte sådär och är därför inte så uttorkande. Så jag skulle vara helt okej med att hon använder den även på morgonen. Och det beror just på att den innehåller inte SLS utan ett substitut som är grymt bra. Precis. Människor tycker om den här både oljigare och torrare hudtyper. Så den känns skitbra. Och även om den har salicylic acid och så irriterar det inte min hud någonting. Så det är första steget jag gör varje morgon. Sedan kommer en
det är bara en moisture mist. Och det är för att när jag går in med första serumet så vill jag att huden inte ska vara helt torr. Och när jag sitter här och pratar nu så blir huden lite torr när jag sitter. Och jag ska förklara nästa steg. Det här är i alla fall Mellow Moisture Mist från Make the Make. Och börjar så bara till att vi gör det lite blöt eller fukt. Ska vi se. Nu använder hon någon mist från Make the Make. Ska vi kika lite på den här melonmisten då. Den innehåller glycerin, jättebra återfuktande. Den innehåller hyaluronsyror. Den innehåller också niacinamid som är grym bra för att jämna ut hudtonen, förminska porstorleken och så vidare. Den innehåller melonextrakt, återfuktande. Sen innehåller den även parfym och det är bara för att ge en upplevelse. Men det kan irritera huden väldigt, väldigt mycket. Och det här fungerar ju som ett ansiktsvatten skulle jag säga. Vi kikar vidare. Det är när jag gör det här vid handfatet så bara vattar jag av det värsta av vattnet när jag sköljt av det. Och sen så går jag direkt in med nästa produkt. Och nästa produkt då som jag kommer använda är Tash. Därifrån deras M-Pow då, alltså den här typen av serie som jag använder nu då. Det här är Hyaluronic Serum. Det här är alltså Hyaluronic Acid-baserat serum. Som hjälper till att låsa in fukt och så i huden. Och då är det väldigt viktigt att huden inte är för torr. För om den är för torr, då tar den ifrån min inre fukt. Liksom. Jag vill att den ska ta produkten och yttre faktorer som det här, att jag är lite fuktig. Så att vilken mist, man behöver inte använda en mist, utan du kan använda vattnet från kranen eller vad som. Så länge du inte är helt torr. Hyaluronic acid använder jag numera mest på morgonen. Jag brukar ta. Ska vi kika, nu använder hon något hyaluronserum. Den här innehöll också aloe vera, glycerin, jättebra, båda återfuktande, lugnande, hyaluronsyra som hon sa, parfym. Parfymen var väldigt högt upp här. Sen, ja, lite konserveringsmedel bara, men inget. Och salicylsyran igen. Jaha, salicylsyran är näst sist i ingredienslistan. Varför de har med den vet jag inte. För är den så långt ner i listan så gör den ingenting alls. Då är det mindre än 1% av den ingrediensen i produkten. Och jag skulle säga att den inte finns i tillräckligt stor mängd, att den ens kan bidra med något eller exfoliera överhuvudtaget. Ja, men vi fortsätter. Jag vet inte hur ett ansiktsvatten skulle kunna låsa in ett serum. Men ja. Jag smörjer här nere, men det gör jag med mina kroppskrämer som sagt. Men nacken eller halsen gör jag även hudvårdsprodukterna. Viktigt att få ner det, speciellt jag som är torr överlag. Jag kommer att se äldre ut än en oljig person när vi liksom blir äldre. För att jag är torr och jag har inte lika höga nivåer av olja och så i huden liksom. Så det är alltid svårt att hålla den balanserad. Så jag vill inte se äldre ut än på halsen. Så jag tar ner mina produkter även dit ner. Precis. En torr person kommer att få rynkor tidigare än en oljigare person. Det stämmer. På morgonen kan det variera ganska mycket. Ska jag ha smink på mig? Ska jag inte ha smink på mig? Etc. Men i regel så ser det ut så här. Jag rengör ansiktet. Går in med den här. Däremellan ibland har jag också ett ansiktsvatten. Jag tog ingenting idag för att jag har faktiskt börjat. Men misten hon använde var ju ett ansiktsvatten. Det är ju ett ansiktsvatten, men det sitter bara en pump på flaskan. Jag vet inte vad annars hon tänker att det är för någon produkt. Den ligger i ansiktsvattens kategorin på hemsidan. Ja. Jag går för mer och mer ifrån ansiktsvatten. Inte för att jag inte tycker om produkten eller alltså typen av produkt. Men jag har gått ifrån det lite grann. Jag vet inte, det kan vara lite latigt, det kan vara lite så. Men här emellan hade jag den lagt ett ansiktsvatten ifall att jag hade använt ett. Så det kör vi på där. Nästa steg på min
Och jag hade heller inte lagt ett ansiktsvatten efter ditt serum. Utan det lägger du rengöring, ansiktsvatten, sen serum. Kika, hon använder någon dagkräm nu. Okej, vi ska se, den här innehåller också aloe vera. Den innehåller några olika sorters oljor. En mandelolja, massor med seed oil. Det kan vara väldigt bra för att verkligen få in det här fettet i huden. För torrisar saknar både fukten och fettet, så då får du in den där från lite olika oljor. Sheasmör, grymt bra återfuktande. Hyaluronsyror igen. Glycerin. Antioxidanter finns det massor av. Grymt bra mot solskador, mot utsläpp från bilar, allt vad det kan vara. Jättebra att tillföra huden. Parfym igen. Salicylsyra. Jaha, man gillar verkligen salicylsyra. Tydligen, men saken är att de är så himla långt ner i ingredienslistan. Så de gör ingenting. Vilket får mig att tro att de bara tillsätter salicylsyra för att folk känner igen namnet, det är populärt, folk älskar ingrediensen och så fort de läser eller ser det ordet så kan de köpa den bara för det. Vilket är så där tycker jag. Limonene, linalool, också parfym, ingredienser. Nej, den här skulle jag nog inte rekommendera. Den var rätt dyr också, men priset, jag förstår priset om det är så att, som de säger, att de försöker att göra allting på ett etiskt sätt, använda ingredienser som är framtagna på ett bra sätt för miljön och naturen. Men det var ändå lite saftig summa på 495 kronor, men ja, vi fortsätter. Okej, då ska vi kika lite här på solskyddet då. SPF 30, jag hade gärna velat att det skulle vara SPF 50 för att få så mycket skydd i ansiktet som möjligt. Det är verkligen vår käraste ägodel som vi ska ta hand om så mycket som möjligt, så mycket som vi kan. Okej, så den innehåller återigen aloe vera, titandioxid, vilket är solskyddsingrediensen, också flera sådana här oljor. Sheasmör, glycerin som ger fukt. Lavendel, nej. Den innehåller lavendelextrakt. Och det är ganska högt upp i listan. Lavendelextrakt eller eteriska oljor är väldigt irriterande för huden. Även om man säger att lavendel är väldigt lugnande och skonsam och allt vad det ska vara, så stämmer det verkligen inte. Du kan inte lägga en eterisk olja på huden utan någonting emellan, för då kommer det irritera något extremt mycket. Så varför man skulle vilja ha det i hudvård är ju bara, som sagt, för doften, för upplevelsen, och helt ovärt. Fortfarande mer seed oils, jojoba, jättebra. Parfym, såklart parfym. Salicylsyra igen, varför har man salicylsyra i ett solskydd?
Det förstår jag verkligen inte. Jag skulle endast rekommendera att använda salicylsyra eller andra olika syror på kvällen, på kvällstid innan du ska gå och lägga dig. Jag skulle verkligen inte rekommendera att man har det på morgonen. Det finns ingen anledning att exfoliera din hud under dagen. När du har smink på dig eller andra krämer, ska du då liksom lossna massa gamla hudceller under din dag, och att det kan påverka sminket, hur det sitter och ligger, och huden blir mer solkänslig såklart också. Så den skulle jag inte köpa, tyvärr. Men det är väldigt bra att hon vet att solskydd är så viktigt, att hon använder varje dag, året om. Grymt, grymt bra. Det är väldigt svårt att, ska man stå där med en tesked i badrummet? Nej. Utan det jag brukar säga är att använda 3 fingrar så här och pumpa ut produkten så att den täcker hela det här området 3 gånger om. Och det ska räcka till ansiktet och halsen och dekolletage. Det här med hennes eksem, hon säger att det inte svider eller att det inte blir värre, men jag skulle vilja veta varför hon har eksem, om det beror på att hon är väldigt torr, om det beror på något annat och hur länge hon har haft det. För hon säger att det inte blir värre med de här produkterna, men de innehåller ju så himla mycket salicylsyra och parfym. Parfym är så sjukt irriterande och jag skulle definitivt endast rekommendera doftfritt, parfymfritt till någon som har eksem. För visst, det kanske inte blir värre, men det blir inte bättre heller om hon fortfarande har kvar dem. Har man eksem ska man använda så lite produkter som möjligt, om ens någonting alls. Ibland ska man skippa allting. Endast använda kanske ett tunt serum eller ansiktsvatten eller något sånt i den stilen. Men ja, nej. Jag tror att hennes eksem skulle försvinna om hon bara skippar att packa på så mycket av de här produkterna. För jag tror att de irriterar henne, även fast hon kanske inte känner av det. Sen kan det också vara med att hon har mycket smink och att det bidrar och så. Men
då måste hon ta en paus från sminket också. Får man eksem, ta en paus från vad det är du har använt på det området. Okej, nu ska vi kika lite på den här glow, ja, vad är det för något? Serum någonting. Återigen, aloe vera som de verkligen verkar tycka om. Mandelolja, titaniumdioxid, vilket är solskyddet. Salicylsyra, jaha, parfym, limonene, linalol, också parfym. Okej. Först och främst, hon sa att det här var en universal shade. Det skulle jag väl kanske inte tycka. Den såg ju lite guldigare ut och lite varmare och så. Det kan se väldigt fint ut, men det är klart, ingenting kan passa alla hudtoner eller alla färger. Så det skulle jag väl kanske inte säga. SPF 15, precis som hon säger, det ger en bonus, men det är inte någonting man ska endast relya på, utan man måste ha någonting mer. För det är alldeles för lite. Varför de har salicylsyran här vet jag inte. Så jag förstår inte riktigt vad de vill med produkten. Om de vill att det ska vara som en sminkprodukt. Att ge liksom ett extra glow. Att man ser lite mer tan ut. Eller om att de vill att den ska fungera som en hudvårdsprodukt. Återfukta och balansera och allt det där. För det blir väldigt motsägelsefullt. För jag anser inte att man kan göra en kombinationsprodukt. Om det ska vara hudvård och hudvårdsingredienser så vill jag att de ska penetrera och åka djupt ner i huden och att de inte ska liksom ligga kvar på huden. Men med en sminkprodukt så vill du att det ska ligga kvar. Du vill ju ha kvar det här glowet, det här skimret, det här jättefina. Så någon av dem måste ju förlora. För jag hade inte velat ha smink som penetrerar djupt ner i min hud. För det kommer ju inte ge någon benefit till vad jag behöver för min hud. Så nej, jag är lite emot såna här hudvårdssmink-kombo-produkter. Och den var väldigt, väldigt dyr. 595 kronor. Bara för att du ska se lite glowig ut. Ja, nej. Inte värt det. Tyvärr. Det här har jag älskat att använda när jag inte har något annat smink.
En foundation vill du ska ligga kvar på huden. Du vill inte att den ska penetrera. Och innehåller ändå massa hudvårdsprodukter, så kommer den ju att penetrera. Så då i slutet av dagen så har du inte kvar någon foundation. Även fast jag tycker att den är alldeles för lätt täckning för att kunna klassas som foundation överhuvudtaget. Men ja, ni förstår vad jag menar. Okej, men nu verkar hon klar i alla fall. Som sagt, ja, jag skulle rekommendera rengöringen. Den verkar grymt, grymt bra. Är du torr, är du att du känner dig väldigt stram i ansiktet efter du har rengjort dig, oavsett om du faktiskt är torr eller om du är lite oljigare eller vad det nu kan vara. Den rengöringen verkade grymt, grymt bra, för den löddrar inte. Och det kan vara någonting man måste vänja sig vid till en början, men det är så, så värt det, verkar det som. Nästan så att jag vill klicka hem den själv. Men det är nog det enda jag skulle rekommendera. Jag skulle väl byta ut produkterna med parfym, vilket blir typ alla. Till något mycket mer mildare parfymfritt för hennes eksem. För hennes torra hud. Det tror jag skulle bli mycket, mycket bättre för henne. Och hjälpa henne mer än vad många av de här gör just nu. Men ja, det var allt för idag. Tack för att ni tittade. Ha det så bra. Ta hand om dig och ta hand om din hud. Hej då!